Hejsan på er! Det kanske snart är dags för nationellt prov i matte 2 och du vet inte riktigt hur du ska förbereda dig. Men då vill jag bara säga att du har ju förberett dig hela läsåret genom att du har jobbat i bland annat din lärobok. Men det kan vara så att man behöver fräscha upp sina kunskaper och då har jag ett verktyg som du kommer ha jättestor nytta av där du kommer gå igenom hela kursen och komma väl förberedd inför det här nationella provet i matte 2. Allting som du ser i den här som är blått här, det är klickbara saker som du kan klicka på och få hjälp. Inledningen här, det är egentligen det jag kommer prata om nu, det vill säga hur jag vill att du ska jobba med den här planeringen. Här kommer min mailadress. Det kan ju vara så att du undrar över någonting. Då kan du alltid nå mig på den där mailadressen. Här är massor med text nu, men det är det jag kommer prata om egentligen här nu. Behöver du fråga mig någonting på någon specifik uppgift och sådär, det går bra att mejla. Men du kan också klicka på Facebook, den blåa länken, och då kommer du direkt till min Facebook-sida. Och där kan jag också hjälpa dig via meddelande. Du trycker bara på meddelande så kommer jag fram och kan hjälpa dig på ett väldigt snabbt, enkelt sätt. Sen så kommer det två länkar med studieteknik om du skulle behöva det. Du vet inte riktigt hur du ska plugga matte. Då kommer det en del knep där som du kan ta hjälp av. Men här kommer själva verktyget som du nu ska jobba med. Det är egentligen fyra stycken delar som vi ska jobba med. Linjära modeller, alltså räta linjens ekvation. Icke-linjära modeller. Geometri. Och statistik. Och här finns... Under linjära modeller så står det här, vad är det som jag går igenom i den här genomgången? Ja, det är ju lika med kx plus m, det är rita en linje, det är parallella linje, vinkelräta linje och ekvationssystem. Allt det går jag igenom i den här. Du klickar på den och tittar på den här genomgången. Och är det så att du har några frågor efter, ja då ställer du dem antingen via Facebook eller via mail. Men de här är lite längre, de här genomgångarna, eftersom det är hela kursen vi nu ska gå igenom och repetera. Så det tar en liten stund att titta på dem, men det är det värt den tiden. Sen kommer icke-linjära modeller, likadant. Du klickar på länken och så kommer jag fram och förklara konjugat för kvadreringsregeln, andra grads ekvationer, andra grads funktioner, potensfunktioner och exponentialfunktioner. Så har du klart för dig det. Sen kommer geometri och slutligen statistik som du kan klicka och titta på genomgång. Här kommer bilder på allt det som jag har gått igenom. Det kan ju vara så att du vill ha dem här. Du kanske vill skriva ut dem och ha dem bredvid dig när du jobbar med uppgifterna sen. Till exempel räta linjens ekvation. Den gick jag ju igenom i det första avsnittet. Den bilden har du här som jag har gått igenom via en inspelning. Men du kanske vill ha den också utskriven. Och då har du det där. Alla de genomgångarna finns här så att du bara kan lätt skriva ut dem. Sen när du har tittat på de här genomgångarna, då kommer du till själva testerna. Och de här testerna, de är uppbyggda av gamla nationella provuppgifter. Du skriver bredvid, du har kollegieblock bredvid dig, miniräknare och allt som du behöver. Formelsamlingen, den finns här. Men den är också oerhört bra att ha bredvid sig nu. Så den är att rekommendera att skriva ut så att du har den bredvid dig här. För här finns jättemycket information. Till exempel potenser och potensreglerna. Behöver du använda dem? Ja, då behöver du inte plugga in dem utantill, för de finns här. Du behöver bara förstå de här. Och PQ-formen som du säkerligen hamnar inför finns. Här har vi räta linjens ekvation, y är lika med kx plus m. Hur jag räknar fram k med hjälp av två punkter finns också. Så du ser, det finns jättemycket information att utnyttja i den här formelsamlingen. Så den ska du ha kunskap om och använda dig av. Är det så att du undrar varför jag ska ha den här formelsamlingen, och då kan du klicka på den här länken så går jag igenom varför det är så viktigt att ha koll på formelsamlingen. Men nu kommer vi till första testet. Jag går igenom ett test, men det finns tre stycken tester att göra, gamla nationella provuppgifter. De här gör du digitalt, det vill säga du skriver kollegieblock bredvid och börjar med att skriva in din e-postadress. Sen så kommer uppgiften, ange det uttryck som ska stå i parentesen för att likheten ska gälla.
Någonting gånger någonting ska vara lika med x upphöjt till 2 minus 25. Då börjar du skriva i ditt kollegieblock och förhoppningsvis kommer du fram till något av de här förslagen som jag har skrivit. Och kryssa i det som du tror är det rätta. Och nu ska jag bara kryssa hej vilt här. Så ska jag visa snart fördelen med detta. För du kommer direkt efter att du har gjort det här testet ha en digital feedback ifrån mig. Och de här förslagen som ligger här, de har jag inte bara valt slumpmässigt, utan det är såna kända fel som eleverna brukar göra på en sån här uppgift. Så de har jag suttit och hittat på utifrån fel som eleverna ibland brukar göra. Och då är det lätt för mig som lärare att göra en analys av vad är det du har svårt för. Men förhoppningsvis blir det ju alla rätt här. Och då kommer det gå superbra så småningom när du gör det riktiga nationella provet. Det är 18 frågor i första testet här. Så därför tar det lite tid för mig att kryssa i. Där har vi den sista. Och då så tar jag istället den. Och när du har gjort de här alla frågorna, gått igenom dem, då skickar du in ditt svar. Nu måste vi ha en mailadress självklart också. Tar jag den. Det måste vi alltid ha. Skriva in. Skicka. Och visa resultat. Så ska vi se. Då står min sammanlagda poäng här. 4 av 18. Och det är ju inte så konstigt för jag chansade ju en hel del här nu. Du har säkert fler poäng. Men 4 av 18 fick jag. Och det fiffiga med det här är att du kan gå in och titta här nu. Den blev grön. Ja, då det blev ju rätt. Och då får du också en positiv kommentar. Det är inte alltid man får. Men av mig får man det. Strålande jobbat får du. Den blev också rätt. Snyggt jobbat fick jag då. Här blev det rött. Och då får du titta här. Okej, du svarade x är lika med 0,60 på lös ekvationen. Svara exakt. 5 upphöjt till x är lika med 3. Ditt svar var, eller mitt svar var 0,60. Rätt svar är x är lika med log 3 delat på log 5 där. Och då vill ju jag veta, hur kommer jag fram till det här? Då kan jag klicka på den där. Och då kommer jag fram och berättar för dig hur man löser den här. Du trycker på play och så berättar jag hur kan man lösa den där uppgiften som du hade lite svårt för. Så går du igenom hela här. Den här var också lite lurig. Okej, jag svarade det. Rätt svar där. Men jag har en länk till inspelad lösning på uppgiften. Så jag kan hela tiden få hjälp här. Och så kan du skriva ner lösningen i ditt kollegieblock. Och sen så kan du mejla mig att Daniel, vill du ta bort mitt resultat på det här test 1? Så jag kan göra om det. Och då gör jag det. Jag som lärare har också lite koll eftersom jag kan se ditt resultat. 3 stycken sådana tester finns och det finns jättemycket gamla nationella provuppgifter att göra. Och det är jättebra att göra gamla nationella prov för då lär du dig hur de där är uppbyggda, de där proven. Så vill du ha mer genomgångar än det som fanns i de där 4 långa genomgångarna som jag sa här. De här 4, då kan du alltid klicka på min och gå till min hemsida och då får du en mer detaljerad genomgång på de olika beroende på vad det är du vill titta på och fördjupa dig i. Jag hoppas att du tycker att det här låter jättebra och att du är taggad. Jag vet att det här hjälper jättemånga elever så kontakta mig på mejlen, du har ju den framför dig här, där har vi mejlen så kommer vi säkert fram till någon bra lösning.